Den där duvan did not understand the assignment. Alltså, nej, det där kan inte vara sant. Alltså, på riktigt. Det går inte. Det går inte. Jag är djurplågare, så är det. Hej och välkomna. Välkomna. Hej och välkomna till en ny video. Förlåt. Jag är tillbaka med en ny reagera på TikTok-video. Idag ska vi försöka try not to shit yourself. Försök att inte garva, helt enkelt. Som ni hör så är det fortfarande inga akustikplattor. Och som ni kanske förstår så har jag spelat in det här samma dag som jag gjorde förra videon. Men, jag lovar dig, det kommer ske förändringar. Det kommer att ske. Let's do this, shall we? You don't have a double chin. What you do have is bad posture. So all you need to do is two steps. Bring your shoulders up, back, and down. Bring your chin slightly forward and then slightly down. And look at the difference that makes. Just, jag skulle inte skratta. Vad fan, jag har ju verkligen skitit i att det finns en regel här. Okej, nu. Det räknas fan inte. Vad fan hände precis? This is cheese sauce. Guess what it's made out of? Sauce. Yeah, you're right, it's cheese. No. Men hur lyckas man ens? Hur lyckas man ens? Jag förstår inte. Vad fan är det där? Satan har ju hostat upp en gish. Det där är ju satans gish, det ser ju jag. Vänta, jag want a horse is trying to eat my dog food. Jag läste inte dog food först. And my chicks feed. I can't deal with him no more. Mom said no more V-bucks. I said no more bathroom. Nej, det där kan inte vara sant. Alltså, på riktigt. I'm gonna lose the sweet butt cheek group. Oh, det här programmet har de inte sett det. Regular Show, det är så jävla bra. Fan vad bra det är. I've been working into this couch. It looks just like me. Varför känner man typ att man har gjort någonting så här? Man tittar eller tar på en jävla mannequin. Man bara, åh, det känns som att man har liksom begått någon typ av övergrepp. It's not real. Jag hade också kutat om en groda lät sådär. Det där är ju fett weird. Det som förlorar mig är ju... Det som förlorar mig. Det värsta är ju när katter blir skrämda. Alltså, när katter får de här, när de blir skrämda och får de här jävla hoppen eller bara typ... Law of physics bara inte existerar. Och det är de där grejerna. Jag fattar inte hur det funkar. Hur funkar det? Hur kan de bara inte... Han kommer... Alltså de här hästarna, det finns ingenting jag tycker är så obehagligt som hästar. Eller jo, det finns mycket jag tycker är mycket mer obehagligt än hästar. Men de är ju stora och livsfarliga. Alltså blir man trampad på så är man död. Man är död. Jag kommer ihåg att jag la ut på Snapchat en gång när jag tutade på grannkatten som gick på min Volvo. Och alltså jag skrattade hela dagen efter det. Det går inte. Det går inte. Jag är djurplågare, så är det. Oh! Alltså de här djuren som vi håller inlåsta, de ska ju inte vara inlåsta. Alltså för helvete.
Ärligt talat, det här är inte kul, men jag är mest typ imponerad, helt jävla ärligt. Det sämsta husdjuret man kan tänka sig att skaffa är för fan fögel. Man bara, jag ska skaffa en fögel som skriker hela dagen. Bara... Hur i helvete gick det där till? Jag måste se igen. My man, han bara gav upp. Han bara, så gjorde mig verkligen här. Och bara, jag är död nu. Vad fuck hände? Var det en bläckfisk? Hon skrattar så mycket och hon får inte ens ut ljud. Jag vet precis. Jag vet precis hur det där är. Då är det roligt. Men alltså ärligt talat, hon har inte ens gått till second hand. Hon har gått till containern utanför second hand. Ah! Alltså, jävlar. Det är så här de ser ut i Grums. Ja, det var inte så att det var perfekt från början, men ja, ja. Var en uggla. De är så äckliga, de här djuren. De är så äckliga. Tesla, my Avis Platinum. And this, friends, is why you pay the extra $20 to get the store to bring your big screen TV to you. Almost everyone else could see that this was going to end badly. Nej, men jag orkar inte kommentator. Hur, undrar jag. Och för övrigt kan vi snacka om en grej. Jag hoppas innerligt att de som jobbar på typ en bowlingbana, att de typ spritar och... Alltså i hålen helst så här. För fatta vad många äckliga händer det som har varit på de där bowlingkulorna. Och så går man och bovlar och äter samtidigt till pommes frites och grejer. Alltså, det är så jävla ofräscht med bowlingklot. Är det bara jag som har typ resonerat över det? Men hur han lyckades dela den i två är ju en annan. Det är ju en annan femma. De andra bara, jag är så trött på det där, det är så många som har gjort den där grejen. Fattar de som jobbar på den där butiken, de bara... Så fort de fick in den här liksom artikeln med 200 plastgäss som låter så där, jag tror att de förstod direkt att my life is gonna be a living hell. För alla kommer ju göra den, just den där. Oh. Ja. Hej. Nej. Du stör aldrig. Det gör jag visst. Min älskling. Du stör aldrig. Jag störde dig förut. Ja, men det var ju på grund av det här. Du störde lite förut, okej. Okay, ja, tack. Bara du är ärlig så är jag nöjd. Mm. Fuck, jag ska ju dra om en kvart. Jag hoppas att du tittar här när du filmar. Ja, det gör jag. Jag tittar lite så här. Men ja. Det, jag försöker verkligen titta in i lite. Ja, det är fett svårt där, men ja. Jag hatar att se folk videos när de sitter så här. Ja, jag vet. Det där var... Nu pratar jag till er, nej, du pratar till dig själv. Bodycheckar hela tiden. Man tittar ju så här, jag försöker verkligen titta in i linsen så mycket som möjligt. Om ni tycker att jag tittar för mycket på viewfinder, så säg till då, för då kommer jag börja vika bak den. Mm. Det är bara det att man vill ju se till att man faktiskt filmar också. Där har du en röd. Största röda lampan. Det var så mycket ris. Det var så mycket ris. Ja, det var nej, tyvärr, vi får äta det här riset nu. Alltså, jag tänker inte göra om det, jag gör det inte. Jerry! Jerry! Think about it. It's a baby. Har de döpt katten till Jerry? Mm.
Oh, jävlar! Hela glaset gick sönder. Nej, nej. Åh, kuk. Han måste ha jobbat på den där så jävla länge. Det är inte bara att göra lerfigurer liksom. Jesus. Vänta, vad tänkte de skulle hända där vid bröllop? Vad var Var det en duva han höll i? Var det en duva han höll han också i en duva som var inte? Den där duvan did not understand the assignment. Alltså, du måste se det där igen. Det är så många gånger som han har gjort den där. Men så inser man typ så här, jag har bott själv. Nej, de är så dyra! Men jag måste faktiskt avsluta den här videon här nu för att nu... Nu är klockan 4 och nu måste jag hämta min son på dagis. På dagis, om man inte säga. Förskolan heter det ju. Tack så jättemycket för att ni tittade idag, mina kära som vänner. Glöm inte att tumma upp. Likea den här videon. Och om ni har så här något speciellt så här, kan du inte reagera på speciella fails ifrån det här, typ fails wedding eller fails fuck vet jag, ni vet så här. Eller kom med förslag överhuvudtaget på vad jag kan reagera på. Det är ju, alltså jag tar gärna emot fler förslag. Glöm inte följa mig på Instagram. Glöm inte följa mig på Instagram, TikTok och Snapchat. Jag hör på att säga att glöm inte följa mig på TikTok, Instagram och Sverige. Glöm inte följa mig på Instagram, TikTok och Snapchat. Och glöm inte lyssna på podden där ni kan lyssna på poddar. Så hörs vi snart igen, mina kära små fransmän. Hej då, vi ses, adjö, farväl. Eat shit.